Hej Jansi, nu du akkurat vært av Sky om orsdagar ute til Hannedott. Hva tenker du vitt der fra en sånn kveld nå? Det är särskilt att först månader kvart tror jag att runnar och man klipper kvart och man klipper det i misstänkta. Särskilt och så är det kvart är bäst äkna kvart månader och såna grejer. Det är aldrig över att få veta. Kan man inte vara nära fram månaden. Da man ikke vet så du finner ikke akkurat oppe på plass. Ja, och sen det att man köper bara också man helt pent då. Ja. Och så hoppas man att det kommer upp att nästa är väl alltså. Det är skickligt där så ofta köper man bara också. Nej, det är ofta lite kaska och i sura mat och kaska och i torra mat och stöd. Hör man. Jag vet inte. Tack för det.